Säg någonting, Glenn. Ja, vad ska jag säga? Fantastiskt. Dyngrak. Känner mig som en fågel. Som en ängel. Totalt asfört. Direkt efter, vi tänkte man inte så mycket på att det var rätt stort det vi hade gjort. Just då när man vann, det är klart man var glad, men det var så mycket jävla match som helst.